Jag är Jon Hag, jag är Director of Consumer Insight på BillerudKorsnäs, ett av de stora bolagen i skogsindustrin, och har varit med och arbetat i den här rapporten om framtida värdekedjor och riskvilligt kapital som en del i innovation i skogsnäringen. Tre delar. Det ena har varit ökat värdeskapande, det andra har varit innovativt ledarskap och det tredje har varit riskvilligt kapital och politiska stödsystem. Den största potentialen i skogsnäringen ser jag nog, om vi tänker oss i form av värdeskapande och fler arbetstillfällen, så är det nog att våga omdefiniera den affär man håller på med. Om jag säljer massa eller om jag säljer papper eller kartong eller sågade trävaror eller husmoduler, så ska jag fortfarande ständigt fråga mig själv, vilken affär är jag i och vem säljer jag till? Där finns det väldigt mycket att göra, och för att våga göra det så ska man också börja titta på kanske inte just bara den värdekedja man är i idag, utan man kan börja titta på att man faktiskt har en roll att spela i flera parallella värdekedjor. Ja, vi kan ju ta husbygge, nämnde jag nyss. Där tycker jag att det är väldigt intressant att se, levererar jag material till entreprenörer som ska bygga hus? Eller kanske det är så att det finns en fastighetsägare som värderar ett snabbt husbygge som är väldigt miljövänligt och som dessutom lagrar kol mycket mer än vad kanske entreprenören som normalt bygger huset uppskattar. Då kanske jag ska tänka om vem som är min riktiga kund. Ja, för att få till en förändring i bolagen så behöver nog ledare titta lite mindre på sin befintliga affär som oftast har ett ganska budgetfokuserat och kanske transaktionellt ledarskap där man sätter upp små delmål och så ska det vara lätt för avdelningar och andra chefer att nå upp till de här målen. Man måste även ha ett mycket mer explorativt ledarskap där man faktiskt går mer på äventyrsresor och man tittar efter saker som man inte alls har tittat efter förut. Och då måste man bygga in att det ska finnas misslyckanden till exempel. Och de är inte misslyckanden utan de är läranden och experiment i vägen på guldgruvan. Jag tycker att vi kanske i skogsnäringen har fastnat lite i att vi fokuserar på att utveckla egenskaper hos våra produkter. Så vi jobbar väldigt mycket med produktutvecklingsfokus. Och där vi skulle kunna förflytta oss lite mer till affärsutvecklingsfokus. Där vi utvecklar affären inte bara för oss själva utan för vår kund eller vår kunds kund. Och ännu hellre då om man ser när många värdekedjor börjar smälta samman eller försvinna. Om man kan ta en roll och skapa delar av ett nytt ekosystem. Då utvecklar man ju tjänster eller produkter för ett ekosystem. Och det kommer att ha ett mycket högre värde. Och då måste vi våga röra oss bort från bara produktutvecklingsfokus.